Men jag tror, tydligen finns det statistik på att alla löften som är så att säga negativa, man ska sluta med, det är, de håller sämre än om att man gör utfästelser som är, som någon sa, att jag ska må bättre. Mm. Det är mer positiva. Vad säger du, Olof Lund? Ja, må bättre låter väl som ett bra nyårslöfte. Man kan se det som en strävan istället för som något liksom absolut. Jo, men det är som en idrottstanke. Man ska ju inte tänka icke-tankar. Vi ska inte släppa mål. Man ska tänka positiva tankar. Ja. Jag läste någon sån självhjälpsbok, Munken, Sollen, Ferrari och sånt. Det handlar mycket om det. Så det ska jag jobba med. Ja. Det tror jag är bra. Nu är vi här därför att vi kan inte prata om Zlatan. Nej, det går ju inte att runda honom. Och dubbelnegation. Ja, nej, men den största svensken på något sätt och mest internationellt kände svensken idag. För när jag jobbat fotbollen och även en massa annat. Och han har ju haft ett fantastiskt år igen. Ja, har han det? Ja, det får man ändå säga. Även från hösten har, med hans mått mätt, är det klart att man kan inte lägga ribban. Men det började ju med Volvo-filmen och allting han gör blir ju på något sätt rubriker. Det här är plats nummer 5 på Olofs Zlatan-lista. Ja, precis. Här är ju då när han träffar kungen. Det blir ju lite liv om det därför att de två tjejer som spelar för PSG, de fick ju inte träffa kungen, Kosovo Asllani och Caroline Seger. Men han hamnar alltid där han höll på med att byta skor, Volvo, vi har Dressman, vi har Vitamin Well som har kommit nu i dagarna. Han kapitaliserar på sitt varumärke och kan göra det utan att bry sig om vad ängsliga modetycker tycker om Dressman. Han gör det vad han tycker, vilket jag tycker är lite coolt. Ja, men Dressman har ju lyckats tidigare med Stones. Ja, det är nästan så jag slutar att säga att Stones är världens bästa rockband för att de gör Dressman. Jo, men du handlar inte Dressman vare sig före eller efter, men kanske en massa andra. Ja. Och jag gillar ändå att Zlatan går sin egen väg. Han bryr sig inte, han gör sitt eget varumärke. Han mäter bara en sak, pengar, och där vinner. Ja, det går ju bra. Men är det hans tjurighet som styr, eller finns det någon smart människa bredvid honom? Ja, det finns ju en smart människa bredvid honom, Mikael Lepistö, som ju är grunden till boken, dokumentären och lite annat. Och det är ju bland annat det vi som är på punkt nummer 4 som är dokumentären. Det är ju, blev ju lite liv om dokumentären. Fantastisk dokumentär om mycket om hans pappa, relation till hans pappa, men också avsaknad av kvinnor. Och det visar sig vara lite udda upplägg kring det här. Han äger dokumentären ihop med Svenska Fotbollförbundet, och det frågade jag honom om på en presskonferens, vilket han blev lite irriterad över. Men det är den vem som äger, och det spelar väl ingen roll. Nej, det är som en del att du drev, kom idén och var bakom den. Ja, först och främst handlade det om de här landslagsmålen och sen blev det något lite mer efter det, så det är klart jag ville vara delaktig med tanke på det jag som ligger bakom det, och det är samma sak som boken. Det är som din blogg, eller? Du går till och bakom den? Jo, det är korrekt. Det är så. Ingen skillnad på det. Är du ägare till den också? Nej. Synd. Ja, då får du fixa en ny agent. Ja. Han gör ett klassiskt trick där. Han vänder på resonemanget. Han gillar inte att bli frågasatt och så. Men det är ju ändå unikt. Jag menar, folk får ju bedöma vad de vill. Men det är ändå unikt att han ihop med ett förbund går runt, och då här Mikael Epstein går runt i tv-stationerna. Även TV4 har fått frågan. Jag vill göra en dokumentär. Och så säljer man in det som en journalistisk produkt. Men det är ju han som väljer vilka som är med i filmen. Och det är hans skildring. Inga fel i det, men då borde man vara tydlig med det från början. Tycker jag. Det är väl rimligt kanske. Men det känns ändå som från att göra det. Från komlig utveckling kanske? Ja, det är det ju. Jag menar med appen och allting. Och han har ju... Han men, gör man en bok som man vill tjäna pengar på själv, och så gör man en film om sig själv, då kanske man vill ha en del av kakan. Ja, absolut. Jag missunnar han. Alla pengar ska inte till honom. Jag missunnar inte honom. Jag bara vill att folk ska veta att det var han som hade valt dokumentären, vem som var med, vilka journalister, allting. Det här med smart person också vid hans sida. Hans hustru verkar smart. Mm. Ja, och Helena säger, det är ju hon som kände Mikael Lepistö från början, som sen kom in 2010. Och de som tittar tillbaka i historien kan ju säga att det skedde någonting 2010 med Zlatan på presskonferenser och liknande. Att han tog ett bra kliv där. Vi går vidare. Plats nummer 3. Plats 3. Alla de här guldbollarna och priserna jag har fått för, det är ett bevis på att man har gjort något bra. Och man är bra på det man gör, men det hamnar i skuggan för det som hände alltså Claes och Pontus. Jag själv hade en bror som gick bort för några månader sedan i liknande sjukdom. Så det finns ett liv i sidan om som är mycket, mycket viktigare än det här. Så må de vila i frid, och ett stort tack till alla er som hjälpt mig på plan, utanför plan, utan er är det här inte möjligt. Tack.
Ett ögonblick av eftertanke. Ja, verkligen. Och där visar kanske en sida som inte kommer fram så där jätteofta. Och där han ju egentligen första gången berättade det här om hans bror. Han fick ju ledigt från Paris en tid när hans bror var sjuk. Och, ja, han pratade inte om det då, men nu berättar han det då på fotbollsskala. Och blir ju då extremt hyllad för någonting som kanske är ändå ganska självklart. Han blir ofta det. Oh, han blev väl kanske det, men samtidigt kanske man inte förväntar sig det alltid. Han har ju den här hårda imagen, tuff och ja, lite så. Så att när han visar lite mänskliga sidor så blir han hyllad. Ja, men jag menar, det är också ett tidevarv när folk blir hyllade, väldigt hyllade. Det, hur stor skillnad är det på den Zlatan som man ser, som du träffar på presskonferenser och som vi ser på plan, och den som sitter hemma och har fredagsmys med barnen? Jag tror att det är rätt stor skillnad att han spelar en roll väldigt mycket, och att det är viktigt. Jag menar, hur många presskonferenser har suttit igenom eller pressstunder, så är det klart att han går in och ut i den rollen. Så att jag tror att det finns, eller jag är övertygad om att det är en stor skillnad på den Zlatan. Jag tror att han har mer humor än vad som kommer fram. Det har han ju. Fast han kan ju vara rolig även på presskonferenser och liknande. Även fall ofta är en elak humor eller lite sån. Det är omklädningsrum. Det är när man blir bärsad av liksom lite masochistiskt av Zlatan. Nej, jag bryr mig faktiskt inte. Jag med Hamrén hackar på mig. Jag är där för att ställa frågor. Jag ställer andra frågor och sen så får de hacka på mig om de vill eller inte. Bra. Ska vi ta plats nummer två? Ja. Plats nummer två. Det, ja, detta är ju när han firar sin ligatitel. 11:e ligatiteln som han tog. Han har ju faktiskt sedan han flyttade till Ajax vunnit den inhemska ligan alla år utom två. Och är ju unik på det sättet att han vunnit ligan i fyra olika länder. Det är ju, man kan säga att han spelar då i lag som ska vinna och liknande. Samtidigt han har en unik egenskap. Han vann ju även skytteligan för andra året i rad i Paris. Bägge åren har de vunnit. Året innan han kom så hade de ju satsat mycket på Paris. Ändå vann de inte ligan. Så att han är ju en... Det är ju det han kommer bli ihågkommen för. För han har ju inte vunnit något annat egentligen. Nej, ligan och en del inhemska kuppar. Han har ju lite över 20 titlar. Men han har inte Champions League. Han har inte vunnit något med Sverige. Nej. Men han är ligamästare. Trivs han i Paris? Ja, de verkar trivas bra i Paris, och han gillar ju det här projektet som det är ett modeord som man ofta pratar om fotbollsklubbar nu. Någon som pumpar in pengar, och så kretsar det ju väldigt mycket kring honom. Men det är klart att han har ju bara ett år kvar på kontraktet. Frågorna kommer komma mer nu. Hur ska de göra? Ska de behålla honom eller ska han gå till USA eller något annat? Men han trivs nu. Han kanske behöver en miljard till. Ja, men det behöver han. Vi avslutar med... Plats nummer ett. Ja. Och det här är ju där han slår Sven Riddells målrekord i Sverige-Estland. Han gör det 50:e landslagsmålet. Och det här är en del andra klassiska godbitar. Och det fantastiska är att han nästan under de tre sista landslagsåren har gjort hälften av målen. Sen Erik Hamrén flyttade honom i position mot Kroatien 2012, så har han bara vräkt in mål. Och när han väl fick upp doften på det här landslagsrekordet har det inte varit något snack om att det var detta han skulle göra. Så han har ju till och med förtryckt tröja och allt. Och då pågick även inspelning av en dokumentär som var bra. Nej, han har sagt att han vill lägga några mål mellan sig. Sven Riddell satte det här rekordet 1932. Det minns bara du, Steffo. Ja, det var på din tid. Exakt. Ja, men, redan då Zlatan, var du en gammal man. Zlatan, alltså, han gör ju också förbannat snygga mål. Ja. Nej, fantastiskt. Och det är kul att han fick göra det 50 år med klack lite av sin sida. Det är möjligt att gå med tröja och inte ha gjort 50 år och sen ta av sig den på klädesrummet. Det är så roligt att vi har en sån här stjärna. Det är underbart. Ja. Någon som man kan fascineras med och bråka lite med och så. Det är vill du ha en bakelse? Nej, det är bra. Det är ett av mina nyårslöften också, att jag ska trimma mig. Det är imorgon. Ja, jaha, okej. Okay. Då kör vi. Då kör vi. Alldeles strax så... Fredrik Strage är på väg in. Precis.